det här blir ett introduktions parti på 9-9-brädet för att visa hur ett spel kan se ut mellan nybörjare. Svart börjar med att lägga ut emot ett hörn, för han tänker att han vill bygga territorier där. Precis. Vit fortsätter sen med att lägga mot motsatt hörn för att bygga territorier där. Svart tänker att han vill ha det andra hörnet också. Och vit fortsätter med att ta det fjärde hörnet. Svart hoppar ut mot mitten och tänker att det fungerar bra tillsammans med de stenar han redan har lagt där. Precis, och det är ju svart ett stort inflytande mot mitten. Vit försöker stoppa det genom att lägga i kontakt med den svarta stenen. Och då väljer svart att gå vidare ut mot följa mittlinjen här. För bygger han ju upp en fin mur här mot sin sida. Precis. Vit väljer att följa efter den svarta stenen. Och svart fortsätter på sitt projekt med att bygga en mur här. Vit väljer att fortsätta följa efter svart. Egentligen inte en jättebra strategi eftersom att svart nu har ett mycket större territorium än vit. Och svart är nöjd med detta så han fortsätter bygga sin mur. Ja. Vit vet inte riktigt hur han ska kontra det här, så han fortsätter med det han gör och fortsätter bygga en kontermur. Svart fortsätter. Och vit följer efter. Och fortsätter åt andra hållet. Ja. Och vit vet fortfarande inte riktigt hur han ska kontra detta och följer därför egentligen bara efter de svarta stenarna. Svart är jättenöjd med detta och vit följer efter. Svart fortsätter på samma sätt. Och vit fortsätter följa efter. Nu börjar så har svart gjort sin mur färdigt här. Och vit är också färdig med sin mur. Och nu tänker svart här att oj, han har ju störst territorium. Så nu är han nöjd med det här. Han passar. Och vit anser också att spelet är färdigt här, så han passar med. Och om man då tittar på poängen för den här situationen så ser man att det blir så här. De tomma skärningspunkterna på vits territorie, det är 25 stycken. Och vit har också någonting som kallas för komi, får 6,5 bonuspoäng som en kompensation för att svart får lägga första stenen. Det ger vit totalt 31,5 poäng. Medan svart, som har ett större territorium, har 34 tomma skärningspunkter. Alltså vinner svart här med 2,5 poäng. Ja. Men, låt oss tänka att när svart har passat sin första gång, så väljer vit att fortsätta försöka. Vit invaderar in i svarts område. Precis. Vit ser ju att svart kommer vinna det här. Så därför försöker han ta en del av svarts område för att ta hem segern. Svart känner här, okej, vit måste stoppas. Då lägger han i kontakt med vit här. Precis. Vit gör ett litet hopp uppåt för att försöka bygga ett litet område att leva på. Och svart fortsätter med att bara blockera så gott han kan här. Vit kopplar ihop sina tre stenar i hopp om att försöka få ett litet område här nere. Och svart fortsätter att omringa vit. Vit lägger en sten där i hopp om att skärma av svarts två stenar i toppen och de två längst ner. Och svart fortsätter och bara följer efter vit och begränsar vits möjligheter. Vit lägger en sten ner på första linjen i hopp om att solidifiera ett territorium. Och svart blockerar såklart igen. Vit lägger stenen bakom föregående sten för att svart inte ska kunna ta den. Som att den bara hade en frihet. Och det ger svarta chansen att fortsätta ner där uppe för att blockera vit från att gå ut på samma sätt där. Vit rör sig mot mitten i topp om att försöka skärma av svart i två olika läger. Men svart blockerar.
Vit jobbar sig uppåt för att försöka omringa två stenar. Och svart blockerar på nytt. Vit ser nu tillfället att lägga en sista sten och försöka leva i svarts territorium. Problem med detta är såklart att vit har nu bara en frihet för sina stenar på den sidan på A6. Och det innebär att när svart lägger där så dör samtliga vitstenar. Ja. Med andra ord så gick inte detta så bra för vit. Och tittar man på poängen nu så är det vit har fortfarande 25 poäng på sin sida och 6,5 i komi. Det har inte ändrats, 31,5 poäng. Men på svart sida, nu har han inte lika många tomma skärningspunkter. Det är nu bara 25 stycken. Men svart har också tagit 9 vita stenar som fångar. Och det ger svart en total poäng på 34. Så svart vinner fortfarande med 2,5 poäng över vit. Ja.